I Sverige finns det flera olika hajarter. De vanligaste är relativt små, som till exempel den småfläckiga rödhajen. Det är en bottenlevande haj som lever på mellan 25 och 300 meters djup. Det är en skygg liten haj och i våra vatten blir den inte mer än en meter och väger max 2 kilo. Den äter allt från maskar, kräftdjur, blötdjur till fiskar. På Havets hus i Lysekil föder man upp småfläckiga rödhajar och för att stödja den vilda populationen släpper man sedan ut dem i Gullmarsfjorden. Men var de vilda småfläckiga rödhajarna lägger sina ägg har hittills varit okänt. När Tobias Stalin, Göran Elmé och Johan Kandert från Deep Sea gav sig ut på havet utanför Orust för att hitta pigghaj skulle de få sig en överraskning. Jag har precis slängt i ankaret här på runt 20 meter och ska ner och kolla om vi kan få pigghaj. Vi har också gjort en cocktail av makrillar i nätkasse som vi har betat med. Så nu är det riktigt sånt här hajäventyr på allvar här. Alltså, vi skulle bara haft lite blod också, men det kanske fanns lite blod kvar på fisken. Idag kommer de. Stimmen. Jag känner det på mig. Det kom inga stim av pigghaj den här dagen. Men istället skulle de hitta någonting annat. Plötsligt upptäckte de hajägg som hade slingrat sig fast runt tången. Det visade sig vara ägg just från den småfläckiga rödhajen. Vissa hajar föder levande ungar och andra lägger ägg, men gemensamt för dem alla är att det tar lång tid innan ungarna är färdigutvecklade. De här äggen är inte mer än ett par veckor gamla och de kommer inte att kläckas förrän om 9 månader. Vi kommer tillbaka.